snälla. Nej. Kan inte få köra båt. Du är för dålig på att köra båt. Du vet det. Bara ut till grunden. Men sluta spela Tarzan nu och kräng på det västen istället. Snälla. Ny fyrhjuling och dragit in kommunalvatten. Och fiska med mjärd. Typiskt bögbrödna Isaksson. Men sluta bögan. Långa hit en korvmacka istället. Bäckströms var där. Den där jävla bög Bäckströms. Köpte en ny traktor i fjol. Tror att de är något. De tror att de är bättre än vad vi är. Vad är det för traktor då? Oj jävlar. Öppna. Men vad fan, Arne? Man var så lite. Lite? Han såg så snäll. Vadå snäll? Från helvete! Vi kan ju ro. Ro? Är du helt jävla dum i huvudet, Arne? Om du inte hade tjatat så förbannat om att köra båten så hade jag inte glömt tjockjäveln i. Om man var sur en timme. Fick du något att skratta åt, Isaksson? Får du sitta här? Som tog jävla fån. Farsan han vänder sig i graven. Det har spridit sig. Ja. Det har spridit sig. Vadå? Spridit sig? Var svamlar de? Var svamlar de? Vad är det för jävla springvikarie som har tutat i det? Va? Var det han Backteman? Man kan ju fan tro att han har hittat läkarlicensen sin i ett russinpaket. Nej, det var hon. Iranska.
Över läkaren. Alltså, och hon. Ja, vad sa hon då? Ja, hon dubbelkollade plåtarna. Ja, vad sa hon mer? 2 till 3 månader sen. Och sen? Sen ska jag dö. Vi borde ju hinna lägga dräneringen. Men då? Dränering? Runt grunden. Om vi börjar nu så borde vi hinna. Ja. Uppgrävd och nerpackad innan oktober. Det skulle ju sticka i ögonen på Isakssons. Jag brukar ju säga det.